Evan McMullin heter den okända kandidaten som kan bli amerikansk presidentkandidat. Det anses inte som sannolikt men i praktiken så är det möjligt. Allt han behöver göra är att vinna i Utah, skapa dödläge i valet och vinna i representanthuset. Evan McMullin är en 40-årig före detta CIA-officer och de missnöjda republikanernas alternativ till Donald Trump skriver 538. Enligt så måste Evan McMullin först och främst vinna i Utah om han ska bli president. Och i en ny mätning så är det lika mellan Clinton och Trump i delstaten. Båda får 26 procent vardera, medan Evan McMullin är i på 22 procent. För att vinna det amerikanska presidentvalet krävs minst 270 elektorer. Om McMullin tar de sex elektorerna i Utah kan det innebära att ingen av de andra kandidaterna kommer upp i 270 elektorer. Och presidentvalet det hamnar i dödläge.